Sådär, jag ska lösa den här ekvationen. Så det jag får göra det är att multiplicera in den första parentesen i den andra här genom att göra på det här sättet. Och så sen den andra termen på liknande sätt och så gör jag likadant på höger sida. Samtliga termer i den första parentesen multipliceras med samtliga termer i den andra parentesen. Och då får jag två y multiplicerat med fem som är tio stycken y. Sen har jag 2y multiplicerat med minus y. Det blir då minus 2 stycken y i kvadrat. 4 gånger 5 blir 20. Och 4 multiplicerat med minus y blir minus 4y. Lika med och så gör jag likadant här. Sådär. Och sen då ser jag att jag har minus y i kvadrat där och minus 2 y i kvadrat där. Så den och den tar ut varandra. Och så sen så tar vi och lägger ihop liknande termer. Jag har 10 y där minus 4 y där. Det blir 6 stycken y adderat med 20. lika med och där har jag 12. 4y minus 6y, det blir minus 2 stycken y. Titta på vilken sida jag har det största positiva värdet på y och det är ju här. 6y är ju större än minus 2y. Så då lägger jag till, jag adderar 2y där. Jag adderar 2y där. 6y plus 2y, det blir åtta stycken y. Adderat med 20 är lika med 12. Sedan subtraherar jag 20 från båda sidor. Så får jag att 8 stycken y är lika med 12 subtraherat med 20 som är minus 8. Sedan då avslutar jag genom att dividera med 8 på båda sidor. Så där. Och Då får jag att y är lika med minus 1.